Hejsan! Den här genomgången handlar om hur vi deriverar kvoter utav funktioner. Tidigare har vi gått igenom hur vi deriverar produkter. Så nu kommer vi att bygga den här genomgången på att vi vet att vi kan produktregeln. Så här ser ju den ut. När jag har en produkt, y är lika med f av x gånger g av x. Så gäller ju att derivatan är första funktionens derivata gånger den andra funktionen plus första funktionen gånger den andra funktionens derivata. Så ser ju den regeln ut. Nu går vi till en kvot utav två funktioner. Det vill säga vi ställer frågan hur deriverar vi y är lika med f av x dividerat med g av x. Och jag sa att vi bygger resonemanget på att vi kan produktregeln. Och det betyder att jag skriver om den här funktionen som en produkt till att börja med. Och det är ju helt enkelt så att 1 dividerat med g av x kan jag skriva om som g av x upphöjt till minus 1. Och då har vi produkten utav de här två. Och kan tillämpa produktregeln. Och enligt den får vi alltså första derivatan av första funktionen f'x multiplicerat med den andra funktionen som är g av x upp till minus 1 plus första funktionen oderiverad multiplicerat med, och här får vi tänka till, vad är derivatan utav g av x upphöjt till minus 1? Och här får jag se som en sammansatt funktion någonting upphöjt till minus 1 med den inre derivatan g av x. Och det betyder att jag börjar med att tänka att det här blir minus 1 gånger den här parentesen upphöjt till minus 2. Och sen multiplicera med den inre derivatan g'x. Och det är det som jag har skrivit in här. Minus 1 gånger g av x upphöjt till minus 2 gånger g'x. Och det här ska jag då förenkla. Den första termen här. Kan jag nu återigen, jag kan skriva om den här som 1 dividerat med g av x. Det vill säga jag slänger ner den där i nämnaren. Så jag har f'x delat med g av x i den första termen. Sen blir det ju då på grund av det minustecknet här så får jag istället minus här. F av x multiplicerat med g'x. Och sen sätter vi ner den här i nämnaren och skriver den alltså som g av x upphöjt till 2. Ja, och det här kan jag sen sätta på gemensamt bråkstreck genom att jag gör liknämnigt, vilket betyder att jag får förlänga med g av x i den första termen. Så jag har f'x multiplicerat med g av x minus f av x multiplicerat med g'x dividerat med g av x i kvadrat. Här har vi alltså det vi kallar för kvotregeln. Som således säger att y är lika med f av x dividerat med g av x har derivatan. Observera f av x är det som står i täljaren. Så jag kan tänka att det är täljarens derivata multiplicerat med nämnaren. Minus täljarens funktion multiplicerat med nämnarens derivata. Och sen i nämnaren här har vi alltså nämnaren upphöjt till 2. Kvadraten på g av x. Här är det viktigt att jag gör saker och ting i rätt ordning. Att jag kommer ihåg att det är täljaren som ska deriveras först. Annars får vi ju teckenfel om jag hade gjort tvärtom. Det är viktigt eftersom vi har minus framför den här andra termen. Och så försöker vi använda den här regeln då på ett räkneexempel. Derivera y är lika med x3 minus 4x plus 7 dividerat med x kvadrat. Vi har alltså två funktioner, en i täljaren och en i nämnaren kan vi tänka. Och täljarfunktionen kallar vi för f av x och det som står där nere kallar vi för g av x. Och här har jag lagt in den här deriveringsregeln som den står i formelsamlingen. Precis som det vi såg alldeles nyss.
Och då tar vi och deriverar. Och följer vi regeln här så ska vi alltså börja med att derivera täljarfunktionen. Det blir 3x2 minus 4. Och sen ska vi multiplicera med det som står i nämnaren, nämligen x2. Sen har vi minus och det omvända. Uttrycket i täljaren multiplicerat med derivatan av nämnaren. Och i nämnaren här så får vi då kvadraten på det som står här. Vi tar och utvecklar täljaren. Vi multiplicerar in x2. I den parentesen vi har då 3x4 minus 4x2. Och vi multiplicerar in 2x i den andra parentesen och har 2x4 minus 8x2 plus 14x. Och nämnaren tar vi och utvecklar till x upphöjt till 4. Kan vi förenkla täljaren? Jo, vi kan naturligtvis ta bort parentesen här. Vi ser att det är minus framför parentes. Och jag gör det här lite förenklat. Jag tar och helt enkelt stryker parentesen samtidigt som jag markerar att jag ändrar tecken här på mina termer i parentesen. Och så samlar vi ihop x4. Vi har 3x4 minus 2x4, alltså x4. Vi har minus 4x2 plus 8x2, alltså 4x2, och sen har vi minus 14x. Och där har vi den förenklad och sen har vi dividerat med x4. Kan vi göra något mer? Jo, vi ser att vi kan bryta ut ett x i täljaren. Och har då det här och jag förkortar med x och får x3 i nämnaren. Och vi landar slutligen på det här uttrycket. Vi tar och gör den här uppgiften. Härled med kvotregeln derivatan till tangens x. Hur kan vi göra det? Ja, vi vet ju att tangens x kan skrivas som sinus x dividerat med cosinus x. Så jag börjar där och kan nu använda kvotregeln för att derivera uttrycket. Och då deriverar vi enligt kvotregeln, vilket betyder att vi tar derivatan av sinus x är cosinus x multiplicerat med nämnaren som också är cosinus x. Sen har vi ju minus täljaruttrycket multiplicerat med nämnarens derivata och den är minus sinus x. Så minustecknet här ändras alltså till plus. Och i nämnaren har vi kvadraten på cosinus x. Jag gör en liten omskrivning av täljaren. Jag har cos kvadrat x plus sin kvadrat x dividerat med cos kvadrat x. Och här känner vi igen täljaren som trigonometriska ettan och kan skriva om det ytterligare. Som 1 dividerat med cos kvadrat x. Där har vi fått fram derivatan till tangens x och vi tar och kikar i formelsamlingen om det där verkar stämma. Så här säger formelsamlingen när vi har funktionen tangens x så är derivatan 1 plus tangens x i kvadrat eller 1 dividerat med cosinus x i kvadrat. Den här fick vi fram här. Skulle vi även kunna uttrycka det på det här sättet? Vi kikar lite till om vi hade kunnat skriva om det på något annat sätt. Jag kan ju välja här att istället för att skriva om täljaren med trigonometriska ettan så kan jag göra en uppdelning i två bråk på det här viset. Och vad har vi då? Första termen här blir ju en etta och här har vi ju tangens x upphöjt till 2. Och det var precis det som vi hade i formelsamlingen. Sådär. Och nu har vi alltså härligt även den här derivatan och kan använda den när vi behöver. Det var allt för den här genomgången. Tack och hej!